Ja, alltså jag kommer ju från Skutskär. Känner ni till Skutskär? Lilla fina söta Skutskär. Alltså ett sånt litet härligt samhälle. Alltså det är så litet, va? Det är så litet så att det står välkommen till Skutskär på bägge sidor av skylten. Skutskär är så litet så att postnumret har decimalkomma. Men mest känt är nog Skutskär för sina lukter. Där ligger ju då Gevalia, Agrens bilar och en pappersmassefabrik. Mm. Så beroende på hur vinden ligger på där hemma så kan antingen lukta kaffe, godis eller skit. Det är lite som mig faktiskt. Vill ni se en stjärna? Se på mig. Vill jag köra karusell i Furuvik? Ja,